920 kronor. Marängel! Systrarna Gunnel och Maritta från Hofors har handlat fotvårdsprodukter i varuhuset. Electronics. Men sån där ska vi inte ha. Nu är det dags för ett härligt fotspa för deras ömmande shoppingfötter. Vad är det här då? Är det en varmblåsa, tror du? Ja, men herregud. Rätt! Det ska man ha fotsalt i. Jag har tvättat mina fötter utan skogsalt. Det har gått bra det. Det blir så bra så. Vet du, man kan köra lite grann på kinderna med kanske. Ja, men herregud. Titta här nu va. Fan, det här ser ut som en marschalstav. Oj, jävlar. En lite roterande borsta som borstar fötterna och skosulen. Ja, men nu jävlar. Fila för långt som man blöder. Jo, men det ser ju vad skönt. Nej, det behövs inte. Jo då. Åh, oh, vad fina skönt. Sist din kärring. Det pillar, är det? Ja. Ta hit dina fötterna innan det blir regn. Och jävlar vad rasar ni skit. Ja.